Hej igen, ja, idag ska vi ta pulsen på den här. Det är Gunde Svans rallycrossbil och också på Gunde själv faktiskt. Det är inför debuten som proffsförare i den så kallade Europaserien. Sen i höstas så är det tillåtet att övningsköra med bil redan från 16 år. Det här är en idé som kommer ifrån Frankrike och vi har ju tidigare berättat utförligt om den i Trafikmagasinet. Meningen är att tonåringarna ska få ökad körrutin och att det här ska leda till färre olyckor. Och i Frankrike kör ungdomarna i snitt så där 400 mil före uppkörning. Men det är i Frankrike det. En enkätundersökning som Trafikmagasinet gjort här hemma i Sverige visar att bland svenska 16-åringar där har de flesta inte ens kört 20 mil under en 6-månaders period. För precis ett halvår sedan så gick startskottet för 16-åringarna och deras övningskörning. Då stod vi på den här planen och tittade hur det gick för Jonas Stenmark som körde sina första meter. Jonas började med att ta ett par körlektioner tillsammans med sin mamma för att sedan köra på egen hand. Och Jonas var övertygad om att det var bra med 2 års övningskörning. Det är bra, då har man längre rutin av att köra också än ett halvår som det har varit förut. Man får väl hoppas att de kör av sig den värsta liksom lekglädjen med körning, så att när man fyller 18 man kanske kör lite mer säkert och rutinerat och inte tar de här vansinniga riskerna som händer ibland. Ja, då var det bara positiva tongångar om det nya systemet och fördelarna med det. Men hur gick det egentligen med Jonas övningskörning? Här inne i garaget hos Stenmark så står bilen som Jonas borde ha övningskört i, en gammal Audi. Men Jonas, den ser inte ut att ha gått så många meter sedan du borde ha övningskört. Hur många gånger har du kört sedan du fick ditt körkortstillstånd? Nej, det är ingen gång. Varför inte det? Nej, den har stått avställd, våran Audi. Och sen Chrysler, där finns ingen handbroms på, så jag tror att man har kört någonting. Men ni har inte funderat på att sätta fart på det och besiktiga Audin heller? Ja, vi har gjort det nu då, så att vi var ute lite igår. Men så man ska försöka köra så mycket som möjligt nu då. Ingen körning alltså. Och teorin då? Nej, boken har knappt öppnats. Tycker du inte att du har förlorat en massa tid? Jo, det tycker jag. Men det är väl. Vi har 2 år kvar, så att, eller 1,5 nu. Så. Dina kompisar, har de kört mycket? Ja, det var bara första veckan, sen så har det inte blivit någonting. Det finns undantagsfall, men det är inte många. Nu är Jonas inte den enda som kört mindre än vad det var tänkt. Vi frågade 100 stycken 16-åringar. Utav dem uppgav hela 27% sig ha kört mindre än en gång i veckan. Hela 45% att de kört 1-2 gånger i veckan, men att det skett periodvis. Bara ett fåtal hade kört oftare. Inte heller milantalet är direkt imponerande. Ungefär hälften av de tillfrågade har kört mindre än 20 mil på ett halvår. 34% har kört mellan 20 och 60 mil. Några få milare finns det, men de är få. Mest skrämmande i undersökningen är att bara 33% har ägnat sig åt teorin. 7 av 10 har inte läst någon teori alls. Ja, en rundringning till 100 slumpvis utvalda, det är ju förvisso ingen vetenskaplig undersökning. Men man kan säga att det är en fingervisning om att det här med övningskörning tydligen inte fungerar. Man kör inte så mycket som vi trodde. Nej, jag tycker det är nästan skandal att föräldrarna inte visar mer intresse för att ge barnen en bra utbildning före 18-årsdagen och körkortet. Och jag tycker nog att det här är någonting som man borde bättre på, för övning ger färdighet. Vi vet också att 18-åringarna sen när de får körkort är en olycksbelastad grupp. En del 16-åringar berättar att deras övningskörning består i att man fungerar som extra chaufför vid långkörningar med familjen. Och det var ju inte så det var tänkt. Nej, det var det definitivt inte. Meningen är ju att man med ungdomarna ska öva in de här dagliga trafiksituationerna i rondeller och parkeringar och även långkörning naturligtvis. Men att få den dagliga rutinen, det är viktigt. Det ger säkerhet. Andra ungdomar säger att vid redan första övningstillfället så blev man osams med pappa eller mamma som instruktör och sen blev det inget mer. Nej, det är också rätt typiskt, och det är väl tyvärr också så att bara för att man har körkort för bil så är det inte alls säkert man är bra lärare. Det franska systemet bygger ju på att både eleven och läraren går till en trafikskola och går igenom vissa utbildningsfaser tillsammans och därmed så att säga att bockar av vissa utbildningssteg, och det är det som ger resultat. Precis, för vid varje årsskifte så kommer det ju ett antal nya trafikregler, och handen på hjärta, hur många av oss kan alla då? Nej, det är ju precis så. Det här förslaget är ju en alldeles utmärkt idé, men det har ju skötts mycket klantigt och det har stressats fram av politiker som har velat ta billiga poäng bland unga väljare, och det har dessvärre inget med trafiksäkerhet att göra.
Det här skulle kunna vara en riktigt bra bil för 18-åringen. En första bil, en begagnad Golf 2. Den här modellen kom 83 och blev lite annorlunda från den första Golfen. Titta bara på de höga bakljusen här. Det är typiskt för Golf 2. Men fronten är ganska lik originalgolfen från 1975 med runda strålkastare. Det har ju varit typiskt för golfen i alla tider. Interiören i Golf 2 blev ännu präktigare än i ettan. Mycket bra framstolar med skålade ryggstöd. Och instrumenteringen var väldigt tydlig. Titta bara på de stora rejäla knappar den fick. Och baksätet var också riktigt hyggligt. Det går faktiskt att åka fyra vuxna i den här småbilen. Och givetvis var Golf 2 också en halvkombi. Bakre ryggstödet kan fällas ner och det var på den tiden ganska avancerat. Genom den här stora bakluckan så kan man få in riktigt skrymmande saker. Det är faktiskt bara att langa in till och med en sån här stor låda. Motorerna i Golf 2 de följde den gamla Golf 1. Den vanligaste var 1600 kubikan på 75 hästar, men den fanns också som 90 hästar. Och dessutom fanns den ju också som GTI med hela 112 hästar och som diesel med 54. Ja, golfen har alltid varit kul att köra. Den känns trygg och den känns säker och den är ganska pigg. Men Volkswagen har varit snåla och hade bara fyrväxlade lådor de första åren. Det räckte väl till i stan. Men på landsväg med bara fyra växlar, det blev surrigt. Särskilt när man vill köra i 110. Nej, då vill man allt ha femman och femman kallades ett tag ekonomiväxel och tog ner bensinförbrukningen på landsväg med hela 3 deciliter. Vid blandad körning så tar 1600-motorn ungefär 0,8 och över det. Och det är lite väl högt. 90 hästan är billigare, drar 0,76 och det beror på att den motorn den går på lägre varvtal. Och 95 oktan, det räcker bra till. Golfen är billig när det gäller reservdelar och det bästa av allt är väl kanske att det inte går åt särskilt mycket av just den varan. Men vi har i alla fall samlat ihop vad som brukar vara ganska vanligt att få ersätta på en Golf 2. Det handlar om avgassystem efter ungefär 5000 mil, drivknutar, stötdämparinsatser och styrstag efter ungefär 10 000 mil. Och sen stenskott är vanligt i strålkastarna. Krocksäkerhet och småbilar brukar inte gå bra ihop, men golfen är ett undantag. Balksystemet tar hand om deformationer och runt om åkande finns en inbyggd skyddande bur. Miljöanpassningen var väl inte särskilt bra, men det var det ju förstås inte för de flesta bilar från mitten av 80-talet. När det är dags för skrotning, ja då är inte mycket att återvinna. Den gamla Golfen, det var en riktig rostburk, men Volkswagen införde 1979-80 en rostskyddande vaxbehandling och sedan dess är rostproblemen bortblåsta. Det har gett Golf 2 en mycket lång livslängd, särskilt som kvaliteten också är hög och att det dessutom inte kostar särskilt mycket att reparera den här bilen. Bästa årgången, ja det är faktiskt alla årgångar, särskilt om de kan hitta dem till ett bra pris. När han tränade kondition för att bli bäst i skidspåret och släpade han timmerstockar efter sig. Nu ska han bli bäst i Europa i rallycross. Och de här extrema träningsmetoderna de har han tagit med sig. På ungefär 2 månader så har han kört ungefär 200 mil i den här bilen. 200 mil högfartsträning, det motsvarar ungefär vad man kör under 3 hela racingsäsonger. Ja, det handlar förstås om Gunde Svan. Jag hälsar på honom på hans egen testbana i Vansbro förstås. Kolla fjädringen och ställ upp dem ett par knäpp. 3 kan vi ta så jag känner skillnad. Ja, det gör vi. Bort med framhjulna och gör. Ja. Varför blev det just rallycross, Gunde? Ja, jag har ju alltid varit motorintresserad sedan jag låg i sandlådan. Och det har väl varit det som jag trott att det har varit lättast inom situationstecken att komma upp sig ganska så snabbt.
Illasinnade tungor säger ibland att det här är en PR-grej av Gunde. Är det så? Nej, det är det inte. Jag har som sagt varit sen jag var i sandlådan och jag kommer att göra det här så seriöst det överhuvudtaget är möjligt. Och jag tror förutsättningarna ska finnas också. Du har en målsättning som säger att du ska bli en av Europas främsta inom ett par tre år, stämmer det? Ja, det stämmer. Och jag har väl satt upp en målsättning också att från början då jag tog första taget i ratten här så skulle jag ha tränat mer än vad de andra som håller på med det här har gjort de sista två åren på 4 månader. Och det tror jag lyckas med ganska bra. Vad händer den 17 april? Då är det debuttävling ska jag säga. Inte debutant kanske då. Jag hoppas jag har hunnit med en hel del innan dess. Då. Men då går första EM-deltävlingen i Melk i Österrike. Och då ska jag vara förberedd till 1000. Och vilka är förutsättningarna med den här bilen tror du? Jag ska inte prova en sväng då. Jo, det gör jag gärna. Det gör vi så här. Ja. Du kan väl ta med en? Pick upp en? Ja. Nu rejsar vi. Vad är det för däck på den då? Ja, det är, nu är det allvar. Ja. Allvar? Jag vet inte om det är så mycket allvar en rallycrossbil mot en vanlig pickup. Låt vara att båda är fyrhjulsdrivna, båda har isdäck, men ändå. Utgången måste ju vara given. Ja, det är klart. Titta själva här. Herr Perstad drar ifrån som bara attan och det vore väl den annars. Med 300 hästar mot Gunders 100 i pickuppen. Resultatet kan ju bara bli ett, eller hur? Titta här. Försvinn, säger det bara när Perstad gasar på. Åtminstone när det är rakt. Men det ska ju svängas också. Åh ja, det går rätt bra. Och Gunda han börjar nog komma underfund med pickuppen. Eller nej, nej, titta hur Perstad klipper iväg på rakan här. Oj, oj, oj. Men vad är detta här? Har vi här G på G verkligen? Ja, nu får väl Karl Ingmar se upp om det ska bli någonting här. Nu har Gunde vinnargrinet. Vad händer då? Jo, då visst. Karl Ingmar drar ifrån. Ingen snack om den saken. Aj då, vad är det här? Snömål till. Åh, upp i vallen. Vad är det? Missad växel. Jag visste det. Ja, och Gunde har svårt att dölja sin glädje. Ja, det är inte utan tvekan att han har talang, den gode Gunde, på det här underlaget. Och kan säkert bli en duktig rallycrossåkare. Han har i alla fall segerinstinkt. Och det medan Karl Ingmar får begrunda sitt öde i vallen. Ja, du har i alla fall skottat det loss nu. Det är bra det. Kan man säga. Och det här visar ju hur jätteviktigt det är att träna. Och kanske är det just därför Gunde har en stor chans. Han tränar ju verkligen. Ja, det tror jag. Han har en sån där vinnarinstinkt. Och sen begriper han att man måste ha rutin och man måste öva hela tiden. Så jag ger mig attan på att han blir Europamästare och det är ganska snart. Det tror jag också. Ja. Han ska tävla i grupp 1 med den här bilen, en Toyota Celica. Men det är inte vilken Toyota Celica som helst. Vissa grejer har man ändrat på mot originalen. Ja, vi tittar väl under huven tycker jag. Och vi kan väl notera då först att det är, basmotorn är den vanliga Celican på 2 liters volym, 4 ventiler per cylinder, insprutning. Men sen är den ju trimmad till 300 hästar och man trimmar den inte på vanligt sätt utan såna här motorer byter man chips på. Mm. Det är lite chips som kommer in i datorn i bilen och datorn styr i sin tur tändning och insprutning. Men det finns ju några roliga detaljer. Titta här har man ett kylintag för generatorn för den inte ska gå för varm. Sen har vi en stor turbo här som då ser till att det kommer in massor av luft i motorn så att den kan förbränna mer och därmed ökar man effekten med kanske ungefär 50%. Man kan nästan bli förvånad över det lilla batteriet men det går ju inte åt så mycket kraft i en sån här. Nej, det är i stort sett inte mer än ett cykelbatteri eller gräsklipparbatteri. Vad säger jag? Och här är det tomt. Ja, här är det tomt och där har du förklaringen till batteriet. Det behövs ju inga strömkällor på den här bilen. Strålkastarna som ska sitta här normalt, de är borta. Finns inga extra ljus, det är ju sånt man använder i rally, men inte i rallycross. Nej, det handlar ju om att tävla i dagsljus på bana. Japp. Och den här ska köras av Gunde, den andra teambilen, den ska köras av Christer Bolin från Götene. Och vi önskar dem förstås lycka till vid starten om en månad. Ja, i den här veckan så har det varit bilsalong i Genève och bland en av nyheterna där var just en ny Toyota Celica. Ja, just det, och kanske är det här Gundes nästa rallycrossbil. Hur som helst så har faktiskt Celican blivit en av världens mest tillverkade sportbilar. Hela 3,6 miljoner har tillverkats sedan 1971 när den första Celican kom. Det här är en helt ny bil med en mycket vridstyv kaross som gör att köregenskaperna avsevärt har förbättrats. Men den ser också annorlunda ut inuti, krockkudde i ratten och mycket utav lyx som ska ge komfort. Men också gamla klassiska stilar som skålade säten
och stora runda instrument. Här sitter man alldeles utmärkt även om det skulle gå fort. Bagageutrymmet är väl inte så där jättestort, men för att vara en sportbil får det godkänt. Ja, motorn, det är en fyrcylindrig maskin. Det är i princip samma som fanns tidigare. Den är på 175 hästar. Det här är också en bil som vi hittar i Genève, nya Opel Omega. Omegan är ju den sista av de stora modellerna som har kommit som ny i Europa, och Omegan ska nu börja konkurrera med bilar som BMW och Mercedes. Den är fortfarande bakhjulsdriven och har motorn fram placerad i längdriktningen. Interiören i de dyraste modellerna, det handlar då om en V6a, är naturligtvis klassisk med skinn och mycket vacker inuti. Den finns med en fyrcylindrig motor för runda tal 195 000, och den finns också med V6a upp på 3 liter, men då drar det iväg i pengar. Den här kombin ska förresten konkurrera med Volvo 850 och kanske även med gamla 940 kombi. Känns de här formerna kanske igen? Jo, visst påminner den ganska mycket om gamla skalbaggen Volkswagen. Och det är faktiskt en Volkswagen, för så här tror Volkswagen-teckningarna att framtidens bil ska kunna se ut. Fast med modern teknik förstås. Både turbodiesel och eldrift. Den här Volkswagen kommer också att finnas som cabriolet. Visst är den läcker och visst är den nostalgi, men frågan är om det verkligen räcker för att hitta kunder. Ja, bland tittarbreven i veckan så har jag fastnat för Rune Jonssons ilska över hur ihålig en försäkring kan vara. Hans nya Opel Corsa havererade precis vid infarten till verkstaden, så han rullade själv in den till verkstadsporten, men så det skulle han inte ha gjort. När Rune köpte den här bilen då ingick Opel Assistans, som är en sorts försäkring som utlovar lånebil om man skulle få driftstopp. Men Rune fick ingen lånebil. Anledningen var att han själv hade rullat in bilen från gatan till verkstaden. Löftet om gratis hyrbil gäller bara vid driftstopp längs vägen. Idiotiskt, tycker Rune, som vill varna andra Opelägare för den här försäkringen. Det tycker jag verkligen han ska göra också, för det här är ju typexempel på hur illvilligt bilhandlare emellanåt kan tolka sådana här garantibestämmelser. Och jag tycker att Rune ska naturligtvis ha rätt. Och jag är ganska övertygad om att får han inte rätt, då kommer han aldrig köpa en Opel någon mera. Förra gången så berättade vi vad väldigt få känner till. Nämligen att det inte längre duger med busskort för att köra buss. I regler från årsskiftet så heter det att man också måste ha yrkesvana för att till exempel hyra en buss och skjutsa en skolklass till fjällen eller vad det kan vara. Det här har upprört många och delat upp Sverige i, ska vi säga, två läger. Ja, vi har fått mycket brev om det här. Det är dels vanliga busschaufförer, alltså yrkesbusschaufförer, som tycker att det är helt fel att rutinerade bussförare ska kunna dra iväg till fjällen med en skolklass eller något sånt där. Och det kan man naturligtvis tycka, men de har ju i alla fall busskort och det gäller ju enligt lag, tycker man, fast det inte gäller. Sen har vi det andra lägret, och det är ju de som hyr ut bussar eller de som vill hyra en buss och dra iväg upp med skolklasset till fjällen eller något sånt här, va. Naturligtvis är det väl så att den som kör mycket har bättre färdighet, det är ingen tvekan om. Men samtidigt måste man ju säga att har man då tagit en examen i form av körkort, så tycker man väl att det borde räcka. Vad händer i framtiden? Kanske det blir så att vi även måste ha krav på rutin när det gäller att köra bil, motorcykel, släpvagn eller vad som helst. Med tittarbrev ska vi förstås kommentera i nästa trafikmagasin. Ja, på 30-talet undrar vad man behövde för busskort då. Nu ska vi i varje fall bjuda på en provtur i en riktigt gammal buss, en Volvo-buss från 35. Ja, det sitter. Ja, vi är klara för det. Tunga rallyt, det går mellan Uppsala och Södertälje. Det började 1991 och Motorhistoriska sällskapet säger att intresset har överträffat alla förväntningar. Här i 1993 års upplaga deltar lastbilar, här deltar till och med en vattenkanonbil, och så bussen ni ser försvinna där borta. I den sitter ett mycket, mycket glatt gäng, och de tar vi och gör sällskap med nu. Kan vi säga att det är den enda kvar av 25 tillverkare. Och den trafikerar linjen Bottnar i Jönköping ända fram till 58 från 35. Sen ställdes den undan på ett museum, och 1970 fick jag se den där. Och stred liksom i 16 år innan jag får köpa den. Så 86 blev den min.
Du, den kallas för nykteristen, varför det? Ja, den var ju sällan full. För att han var lite speciell, den här mannen som körde bussen. Han var aldrig glad när bussen var fullsatt, för det var så trångt och det var så bukigt. Och därför så tyckte jag det blev nykteristen. Du, det påstås att den här var i tjänst ända fram till 1960, stämmer det verkligen? Ja, det var. Det stod på Gamla Uppsala på slutet. Gamla Uppsala deltidskår. Är den i bra skick då? Ja, det är. Jag har inte gått stort med en 2,5-3 tusen mil. På hur många år? Sen 2009. Ja, och snart våras det igen för dyrgriparna hemma i garagen. I Trafikmagasinet idag så konstaterar vi att övningskörning från 16 år blev ett fiasko för många, i varje fall så här långt. Nytt Trafikmagasin kan ni se igen om 2 veckor. Hej då!